Uppgift 29. För funktionen f gäller f av x är lika med 2000 multiplicerat med 1,05 upphöjt till x. Läs ekvationen 2000 multiplicerat med 1,05 upphöjt till x är lika med 2200. Grafisk. Och förklara hur du gör. Om det är med miniräknare så använder jag miniräknare där. Som ni ser. Så går jag till graf. Det är meny. Så väljer jag graf x, så skriver jag där 2000 multiplicerar med 1,05 upphöjt till x. Och då draw, säger jag där. Jag ser inte det, så zoom, auto. Som ni ser är det nu. Det där är min. Om jag vill veta vad är x när det är 2200 så gör jag g-sold. Jag förklarar nu grafiskt. G-sold. Och sen f6. Så har vi x-kall istället där. Där. Då vet vi redan i. I är 2200. Kommer det där. X är 1,95. Som ni ser där. Det finns en annan variant. Jag ska gå tillbaka här nu. I exit. Så jag kan gå tillbaka här. Genom att skriva 2200. Så draw. Gör jag där. Där är den nu. Där är den andra. Alltså den här. 2200. Här. Så för att veta var lösningen är där nu då, vad det är x där i den där punkten, så g-sol, så ser ni att det finns som heter intersection. Så intersection är f5 igen. Ser ni också att det är 1,95. Så ni får välja vad ni vill. Antingen ni tar bort den, select, eller delete. Och sen bara och leta efter. G-sol, och sen f6, och sen x-kall. När ni räknar x, så x-kall. När ni räknar y-kall. Okej, men vi skulle läsa den också med algebraisk. Då ska vi titta. En annan penna. Jag är lite trött på rött. A. Så ja. Så har vi 2000. Multiplicerar med 1,05 upphöjt till x är lika med 2200. Om vi dividerar båda led med 2000. Så har vi 1,05 upphöjt till x är lika med. Tryck känslig min penna just nu. Vad blir det? 1,1. Ja. Jag ska använda ändå mina räknare. Vara säkert. 22. Dividerat med 20. Så 1,1. 1,1. Okej. När x är exponent. Den heter exponential ekvation. Så för att lösa x. Vi måste använda logaritmen. Så har vi log. 1,05. Och på till x. Är lika med log. 1,1. Tar vi den ner enligt logen, så har vi x log 1,05 är lika med log 1,1. Dividerar vi båda led med log 1,05, så att den här blir 1, så har vi bara x är lika med log 1,1. Dividerar med log 1,05. Så får vi ungefär då. Så har vi log 1,1 dividerat med log 1,05. Så fick jag också 1,95. 3, 4, 7 då. Vin x. Visa hur du kan kontrollera att lösningen är korrekt. Och det kan du väl göra genom att sätta in x i
ekvationen så har vi 2000 multiplicerat med 1,05 upphöjt till 1,95. Det kan inte vara exakt därför att den här är inte exakt heller. Är det lika med 2200? Om de är nära varandra så det spelar ingen roll. Så 2000 multiplicerat med 1,05 upphöjt till 1,05. 1,95. Så fick jag 2199,62. Och det är ungefär nästan 2200. Vill ni få exakt tal så får ni använda den här. Så det ser ut så här. 2000 är jag kanske ta bort alla. Så 2000 multiplicerar med. Vad har jag där? 1,05 upphöjt till. Och sen skriver ni parentes där. Log 1,1 dividerat med log 1,05. Där. X. Så ser ni att det är 2200. Därför att vår x, den exakta x är det här. Inte den här. Det är inte det. Det är inte den här. Jo, det var den. Sätta in x.